Hej, nu spelar jag in direkt på webcam, men jag vet att den kommer vara med pissdålig som jag är typ helt bred på. Men jag ville bara säga en jättesnabb sak, att när jag kom hem från lägret hade jag 410 prenumeranter, och nu har jag bara 399 tror jag, så ja, jag förlorade 11 prenumeranter på en dag och det var inte kul. Så jag undrar vad det är som jag gör för fel för att förlora så många prenumeranter. Så kommentera här nere. Hejdå!